Sluta, vad är det här för något? Vad är det här för något? Nu är jag i... Alltså jag håller på att simulera fram till nästa säsong. Och då kommer det här. Alex Persson, vi har inte ens börjat videon. Vad är det som sker? Fanny Sarmer, det är fortsatt väldigt, väldigt fin support på den här karriären. Men vi nådde inte 650 likes så snabbt. Men ni får ändå en video för att ni är så grymma nu på fredag. Det här när det släpps alltså. Så snälla, tumma upp nu till 600 likes så snabbt, snabbt ni kan. Bara pausa och tumma upp. För det är ändå över 50. 6, 7, 8 tusen som kollar på det här. Så tumma, tumma, tumma. Varmt välkomna till en ny video ska ni vara allihopa. Det här blir riktigt, riktigt spännande. Vi ska gå direkt in och kolla vad vi har i budget. Vi har 4 miljoner. Jag brukar alltid hoppa över de här träningsmatcherna för att det känns fusk och liksom dra in 4 miljoner på träningsmatcher. Det är konstigt. Men vi har ungefär 4 miljoner alltså att röra oss med. Det betyder 40 miljoner i svenska kronor, vilket är enorma pengar alltså. Och i samband när vi fick upp den här sjuka talangen Alex Persson som är komspelare, vi kan ännu inte ta upp honom för att han är för ung, han är 15 år gammal. Så fick vi också upp den här, Tobias Berg. Och jag tänkte direkt, kan det här vara Bergs son? Då hade Berg behövt vara ungefär 20-21 år gammal när han fick barn. Vilket inte är omöjligt. Men jag kollar upp nu och... eller jag fattar ju att det inte är det på riktigt i spelet. Men jag kollar upp nu och han har barn, men han, de är lite yngre så att... nej. Dessutom är ju den här Karlstrand tillbaka från lån från Kristiansund i Norge. Och det var en kommentar här, en av er som skrev att vi måste försöka ändå satsa också på de som redan finns i laget. Och Linus Karlstrand är en sån spelare. Han ska lånas ut en säsong till. Efter det kommer nog han vara riktigt, riktigt fin. Han är ändå 18 år gammal, bara 59 rated. Så att om han lånas ut och kanske kan gå upp till 64-65, då hade vi haft en väldigt, väldigt fin spelare för framtiden. Linus Karlstrand, du ska bli bättre. Detsamma gäller ju med Kåhed som kommer att lånas ut. Dessutom så har jag lånat ut vissa spelare redan. Eriksson som högerback, han är på väg bort, för vi har ju Magnusson som andra alternativ till Salmonsson som kommer att kunna spela mer och mer denna säsongen, Mats Magnusson. Och sen så kunde jag tyvärr inte förlänga med vår vänt, så att vi kommer bara ha Lindqvist just nu på den positionen. Där kanske vi behöver förändra någonting. Och i laget så har vi väldigt mycket ungdomar nu. Det betyder att vissa spelare vi tar upp i laget kommer vi faktiskt kunna sälja ganska direkt. Jag tänker liksom att vi kan inte spela med varenda talang hela tiden, utan vi måste också ha en rotation, en rullians i laget. Så vi kommer att sälja vissa spelare. Jag tänker typ den här komspelaren, 15-åringen som är 66 rated, kanske att vi säljer honom direkt för att låta Novik få chansen att växa in i den här rollen, samtidigt som Kanil också kommer att lämna klubben inom en säsong kanske. Vi får se lite hur buden kommer till oss. Mittbackspositionen, där har jag en plan. Vi har bara två mittbackar i truppen i princip, så att dags att jobba. Och lite konfunderad blev jag. Det stod när jag sökte upp den här spelaren att hans kontrakt gick ut, men på något sätt har de väl förlängt det, antar jag. Så att vi kommer ändå gå in och försöka värva den här spelaren, Viktor Eriksson. Han har varit i Värnamo i princip hela sin karriär. Förutom IFK så har han varit i, vad heter de, typ Värnamo Södra eller något i den stilen. Ni ser säkert här. Så att det är en spelare jag vill ta in. Någon av er har sagt att, ja men plocka in Starfelt. Men alltså, Starfelt är för bra. Han har för otroligt stor lön och han är inte i den fasen i sin karriär att han ska vända hem. Och en annan rolig sak förresten, när vi ändå pratar om värvningar och sådär. Ni vet Sam Larsson. Det kanske är, alltså Dennis Larsson, vår nya vänsterytter, det kanske är hans brorsa, lillebrorsa, en som kom liksom mycket senare än Daniel och Sam Larsson. Så att Dennis Larsson är vårt nya hopp. En kommentar också om det som ni säkert har sett här. Erik Sorga lämnar vi över plus 3 millar för den här Victor Eriksson. Vi får se vad de säger, det kanske är dumt, men Sorga har, tycker jag, ingen framtid i vår klubb. Oj. Nej, de ville ju inte ha Sorga, men det är svårt att komma liksom på realistiska summor i den här karriären. Men okej, okay, alltså det där är faktiskt bra. Det där är väldigt bra. Han har marknadsvärde på 1,2 miljoner, vilket betyder typ 12 miljoner i svenska kronor. Detta blir ungefär 9 miljoner vi kommer lägga på den här spelaren. Eller ungefär 10 kan man säga. Känns ändå som ett naturligt steg för honom att gå till IFK Göteborg när han har gjort en bra säsong i Värnamo som kom typ, ja men inte jättelångt ifrån vad vi kom. I serien. Det är ungefär 15 000 i veckan. Vad blir det då? Det blir typ 60 000 i månaden. Ja, kanske lite mer då. 65 000 i månaden, det borde han vara nöjd med. Det är ganska bra pengar tycker jag. Vi ska se här vad han säger. Han går med på det. Välkommen till klubben, Eriksson. Ja, men riktigt, riktigt trevlig spelare här. Han har bra maxfart. Det gillar vi. Bra styrka. Så det kommer bli en konkurrenssituation nu i laget med de här spelarna vi har. Alltså Eriksson, Johansson och Bångsbo. Ett lån för att köpa Sorgen, det kommer vi typ att gå med på helt seriöst.
röst från Krakow, som ni vet det. Nej, Rakov heter de. Alltså högerbackspositionen är ju någonting man skulle kunna bygga vidare på. Men jag tänker liksom, jag vill ju satsa på Magnusson som kommer uppåt här. Ser ganska bra ut faktiskt. Jag funderar ju på att ha honom som mittback egentligen. Problemet med honom är att han har hög i anfallsintensitet. Men vi får se lite. Jag funderar på att sälja Abdullahi faktiskt. För att han känns redo för andra utmaningar. Han har inte fått super mycket speltid. Eller han spelat ganska mycket ändå. Men jag tänker att han vill vidare. Och så kan vi istället försöka värva en annan ytter. Jag har lagt ögonen på en spelare. Genom den här Instagram-posten så frågade jag, vem är det här? Vem har de här sjuka statsen? Och då fick jag till svar från Pontus som skrev Bilal Ingie eller Ngie eller någonting sånt här. Vi får jobba på uttalet. Men det här är en spelare som jag nog kommer vilja ha. Men han har nyss bytt klubb! Oh. Ja, nu kommer de, och det är ju såklart de danska lagen som är här och ska rycka i Johan Bångsbo. Alltså samtidigt så här, han är mittback, han har nog en säsong till i sig. Jag menar, alltså det känns dumt att sälja honom för bara typ 25 millar. Det är väl detta jag har svårast för när det kommer till övergångar på FIFA, att släppa iväg spelare. För det är ju verkligt att faktiskt släppa iväg spelare. Det är oftast mycket som händer i klubbar, inte alltid, men det är ändå ofta det händer saker. Men nu går vi med på ett bud här på Abdullahi till Bodø Glimt. Jag försöker vara så realistiskt som möjligt. Med tanke på att vi inte kan köpa då NGA för att han nyss har bytt klubb, så kommer jag att gå på Oliver Alfonsi. Det är ju faktiskt Joakim Perssons son, och han har spelat lite i Helsingborg tidigare. Jag tror även någon annan klubb i Skåne, men nu då i Varberg. Och sen så en liten flytt då som jag tror kan bli realistisk är att ta steget till en bättre klubb i Allsvenskan, vilket IFK Göteborg är. Och det borde vara intressant för oss med tanke på de statsen han har också, som ett bra alternativ. Vi fick ett bud accepterat på bara 5 miljoner kronor, alltså 500 000 euro, vilket är mycket, mycket fint. Vi kontrakterar Alfonsi. Han blir nöjd med en roterande roll och ja, men vi godkänner allt det där. Det finns ingen mening att inte göra det. Mycket fint, Oliver Alfonsi in till klubben. Ja, jag ska berätta för er här, Svanesrum, men jag har fått ett bud faktiskt från Levante på Carl Johansson. Och så här, på riktigt, hade han varit sugen på att gå? Jag tror det. Alltså, tänk att komma till Spanien för en utlandsflytt. Det är liksom inte många sådana chanser man får som fotbollsspelare, och framförallt kanske inte ens som Carl Johansson. Så att jag tänker väl att om vi kan få upp mot 15 miljoner så är det bra pengar för oss, helt klart liksom. För det enda som är synd nu, det är att vi har ju lite problem när det kommer till balansen i laget med ålder. Så vi kommer behöva värva lite mer rutiner nu. De går med på ungefär 14 miljoner kan man säga, svenska kronor. Ja, då var det klart. Carl Johansson ville, som jag sa, sticka. Och han drar alltså till Levante. Nu har vi att göra. Aj, jag tänkte värva Mikael Dyrestam. Hade varit perfekt med sin rutin, med sin rating, som ett andra alternativ, men som kan värvas med Eriksson. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Men jag har hittat vårt alternativ på vänsterbackspositionen. Det är en dansk som är 31 år gammal, men har fina stats. Han har framförallt bra speed, har han i sig. Jag tycker nästan vi går med på det. Vi gör så här, vi tar 500. Det betyder alltså 5 miljoner svenska kronor för den här dansken. Okej då, lite mer då. Här ser ni hur hans karriär har sett ut, men vi kommer inte signa upp honom för någon längre tid, utan 2 år, det räcker helt klart. Han kommer med sin rutin, med faktiskt lite speed, och kommer kunna varva med vår unge talang Lindqvist, för vårt lag är väldigt, väldigt ungt, och det behövs också rutin, lite äldre spelare. Där har vi honom. Oj, 66 ratad ändå. Vi får honom för så billigt. 31 år gammal, här finns rutin. Som sagt, 74 i acceleration, uthållighet bra, styrka bra. Det här känns som ett väldigt, väldigt bra alternativ. Äntligen fick vi lånat ut Karlstrand. Det blev Upen istället. Upen. Vi är i sista timmarna av fönstret, och med tanke på att vi inte kunde köpa Dyrestam, vi kan inte heller köpa Zachrisson, och vi kan inte heller köpa Oliver Stanisic, som på riktigt kanske kommer lämna Varberg. Sean Sabetkar är jag inte lika sugen på att köpa, så att jag tror tyvärr att vi kommer gå på ett nytt ungt alternativ, ett yngre alternativ. Och det här är spelaren Matti Peltola från HIK Helsingfors, som ser ut att ha rätt fina stats. Han har dessutom en förmåga att spela på olika positioner, vilket jag värderar högt. Så att det kommer nog bli honom. 6,7 miljoner kronor ungefär. Det går vi helt med på. Mycket bra. Vilka jäkla business vi gör, Svanesar. Men det är faktiskt... Oj, jäkla vilken lön han här ska ha. Oj, nej, så kan vi inte göra. Men oj, vad
mycket lön han ska ha. Men 2, vi kanske kan, nej vi kan inte sänka. Oj, vad händer alltså? Nej, vi sänker hans lön. Han får i alla fall möjligheten här att liksom komma till en större klubb än vad han spelade i. Och det går han med på. Yes! Ja, nu är det dags att börja spela och simulera. Men vilket fönster vi gör. Eriksson in, Alfonso in, Sorga ut, Abdullahi ut, Johansson ut, Kirkerskov in. En rutinerad herre som kommer göra oss väl. Vi har även Karlstrand ut på lån och in med Peltola. Det känns som att det här var verkligt, det här var fint. Vi spenderar inte overkligt mycket pengar och vi har fortsatt mycket pengar kvar i banken så vi kan liksom jobba med talanger och annat. Vad har vi i banken? Ja, men jag menar 3 miljoner kvar fortfarande. Woo! Inför matchen mot Hammarby här, alltså vi saknar ju inte ledaregenskaper. Vi har ju i truppen Svensson, Salmonsson, vi har Marcus Berg, vi har Simon Tern, men vi har ganska få spelare i startelvan. Salmonsson kommer ju förmodligen starta mer matcher ändå här, men han går också ner ganska snabbt i rating, så vi kommer justera lite och varva mellan dem. Sen tog jag in lite ungdomsspelare för att fylla ut truppen så vi blir lite större. Mohammed, Olsson och Berg då. Och jag ser allt det här som träningsmatcher. Jag kommer inte spela någon cupmatch om vi inte går till finalen. Om vi går till finalen då spelar vi såklart, men annars så kommer jag att simulera och jag kommer faktiskt varva spelare. Jag kommer låta unga talanger spela. Jag kommer även låta andra spelare som kanske inte har fått chansen spela också. Vi vinner 3-0. Vi vinner 3-0 mot Hammarby. Vi vinner 3-0. Dennis Larsson gör mål och Lindqvist gör 2 mål. Vilken start! Och borta mot Elfsborg så vinner vi med 2-1. Vi vinner med 2-1. Det är Marcus Berg va, som gör målet, antar jag. Ja, det är det. Nej men kolla, vi är klara gruppvinnare. Vi kommer simulera mot Sirius med ett ganska, ja men, mycket mediokert lag. Och då får vi se hur det går här då med många nya ansikten. Ja, vi förlorar matchen. It is what it is. Vi simulerar långsamt mot Varberg så får vi se hur det går. Kvartsfinal alltså. 2-0 i halvtid blir 2-1. Vi gjorde 5 byten i pausen. Men vi vinner matchen. Vi är ett semifinal. Semifinal i kuppen. Och då ska vi se här. Då är det alltså premiär i Allsvenskan faktiskt mot Varberg borta. Vi kommer nog spela matchen mot Varberg borta för att spela en premiär. Det blir kul. Sen, vad har vi kuppen här? Vi har Häcken i kuppen. Som sagt, vi kommer simulera den matchen. Det här är startelvan ni får inför den här matchen. Jag funderar på att faktiskt spela andra halvlek också för att just få testa Alfonsi, testa Novik lite ytterligare. Han har blivit bättre. Även Kirkeskov Andersen. Oj, oj, oj. Det är fest på gatorna i Varberg. Det är ju en ganska liten ort faktiskt. Jag själv är ju nerifrån Halland så jag har ändå ganska bra koll på det. Och den här arenan har jag valt och den heter då alltså Påskbergsvallen. För jag tror att de ska byta tillbaka till det faktiskt från Varberg Energiarena. Jag vet inte exakt men det här är arenan i alla fall. Den känns ganska rimlig, ganska väldigt, väldigt lik. Oj, oj, oj vad lik den är. Även en kommentar här där ni skriver att ni tycker det gör det verkligare när jag har liksom lagt ner tid på att fixa arenor och allting. Och jag håller med er, det blir så jäkla mycket roligare då. Så att gör gärna det själva om ni kör. Alltså vad är våra mål ens den här säsongen? Jag har inte ens kollat det men jag vill ju typ komma topp 5 den här säsongen åtminstone. Jag tror faktiskt vi har chans att kanske komma topp 3 eller vinna SM-guld, jag vet inte. Vi sätter inte såna höga mål, men topp 3 vill man ju ta. Vänsterback Lindqvist, kan han komma till skott därifrån? Ja. Och nu har vi har fortsatt väldigt bra press på dem. Det känns ändå som att det är lite premiärnerver. Vi får inte riktigt hål på dem. Oh, Tern, in i mitten. Cornei! Nej! Han missar. Oj. De kommer framåt här. De kommer framåt. Det är ett farligt läge, men Dahlberg är bra i målet. Cornei, få fram den för Simon Tern! Jag tycker vi spelar ganska bra den här matchen, men vi har inte fått något mål ännu. Alfonsi kommer in här, han ska möta sitt gamla lag liksom, det blir kul. Mycket bra stoppat av Eriksson där. Nu då, Simon Tern. In i mitten, nu då, för Larsson! Kanel har inte varit jättebra, vi tar in Novik, jag gillar ju hans stats som sagt, snabb, han känns snabbare än vad han har i stats. Ja, nu kliver vi hårt på dem här, i hopp om att göra någonting, den är bra, Alfonsi mot sitt gamla lag, nej tiden, den rinner iväg. Alfonsi, ja den här är bra, den här är jättebra, Kanel skjuter, ha! Om inte de gör mål, bra. Bort med den. Ja, det blir kryss Vanesson med 0-0. Ja, men riktigt hett möte direkt här i premiären hemmapremiären mot Djurgården. Och vi har 2 byten. Magnusson kommer in på högerbackspositionen istället för Salmonsson. Och vår Novik på mitten ersätter Kanin. Vika är mer snabb. Han är riktigt snabb alltså. Svår att hinna ikapp. Vika kommer till ett bra skott. Djurgården börjar faktiskt bra den här matchen.
Nej, det är väl inget rött kort. Nej, det är rött. Det är såklart rött alltså. Aj, jag är dum alltså. Vilken dum situation jag sätter mig i. Kirkerskov som får spela på vänsterbackspositionen. Eller höger, menar. Oj. Nu har vi en svår situation här. Men det där är väl gudomligt försvarsspel? Är det här verkligen straff? Okej, ja, det är straff. Jag trodde han var på bollen där, men nej, det är straff. Det är korrekt. Åh, vilken tuff start. Men han räddar. Pontus Dahlberg, han räddar den där straffen. Kungligt. Jag bytte även nummer på honom. Det var en som skrev det. Att han är van att ha nummer 12 i Göteborg. Så vi ändrade på det. Nej. Men, hallå. Hjälp till Dahlberg då. Hjälp till honom. Larsson. Fram till Corneille. Corneille. Vad har hänt med skotten? Simon Tern för Corneille. Tillbaka för Tern. Corneille. Skjuter. Ja, vi kommer lite närmare nu. Soysalo ska in. Vi tar även in Kanel faktiskt på vänster ytterpositionen. Hallå! Är det inte offside eller? Nej. Jäklar vilken räddning han gör. Dahlberg alltså. Kanel. Lindqvist. Mycket bra, mycket bra. Corneille. Tillbaka för Lindqvist. Och där kommer ett mål. Där kommer 1-1. Och det är, vet du, vem är det? Alamari, det är Alamari som kommer in från bänken och gör på det där viset. Lindqvist med assisten och vi gör 1-1, viktigt. Åh, Soysalo kommer förbi på kanten faktiskt. Det blir jag förvånad över. Soysalo, in! Åh, vi gör mål! I den 87:e minuten! Kolla på de här scenerna, Svanis Army! Kolla, det är Corneille. Han gör sitt första mål den här säsongen. Och äntligen så får han göra sitt mål. Äntligen gör han det där målet som är så viktigt för oss. Som gör att vi har vänt från 0-1 till 2-1. Vilket får arenan att jubla i extas. Ja, men kolla på det där. Vad fint gjort av Soysalo som utnyttjar sina kvaliteter när han kommer runt på kanten. Och snett inåt bakåt för Corneille. Nej, det är så viktigt. Vi vinner 2-1 hemma mot Djurgården. Vi går vidare. Vi var inte värda 3 poäng, men å andra sidan var vi värda 3 poäng mot Varberg. Så ja, det går väl jämnt ut. Nu simulerar vi långsamt mot Värnamo. Dennis Larsson, han gör sitt första mål den här säsongen. Och så viktigt det är. Ja, Simon Tern, han gör mål på sin farsa. Inte på sin farsa, men mot sin farsa. Vi byter in Marcus Berg, han gör 3-0. Och Oliver Alfonsi får göra mål också. 4-0. Ja, det går väldigt bra för oss. Mycket bra start. Ja, vi har inte så jobbiga krav egentligen. Det som är intressant är att vi ska sluta högt upp i tabellen, står det här i Allsvenskan. Och jag vet inte vad det innebär egentligen, men topp 5 kanske, topp 3 är ju inte målet egentligen då. Men vi börjar väldigt bra den här säsongen. Det är vi glada för. Ja, vi leder 3-0 i halvtid mot Mjällby. Så vi hoppar över och vi har gjort några byten här för att få spelare att komma igång. Jag ska visa vilka som gjorde mål. Det var Soysalo, det var Tern och det var Kanel. Ja, det blir ett nytt poängtapp på bortaplan den här säsongen. Men samtidigt så är att vi får en poäng, det är bra. Det är bra faktiskt. Och jag menar, vår start den här säsongen får vi betrakta som väldigt, väldigt fin. 3 vinster, 2 kryss på 5 matcher. Så att vi gör det jättebra. Malmö FF har vunnit samtliga matcher, vilket är sjukt. Ja, det här blir mycket intressant. Jag har fått göra några förändringar inför den här semifinalen i cupspelet mot Häcken. Häcken spelar dock med typ sitt absolut bästa lag. Vi gör inte det, just på grund av trötthet och så vidare. Men jag kommer kanske hoppa in i den här matchen, trots att jag sa att jag inte skulle göra det. Men jag kanske gör det ändå, för det är kul. Kanske spelar andra halvlek eller en del av andra halvlek. Oh! Novik! Det var rätt val att starta Novik. Vi har 1-0. Aj. Jeremejeff 1-1. Ja, snacka om märklig och mäktig första halvlek. 2-2. Vilken sevärd match alltså. Vi har 3-2. Soysalo. Alltså, man vill ju inte byta ut honom. Men vi byter ut lite andra spelare här för att få lite ytterligare spets i den här matchen. Vilket jäkla byte. Corneille kommer in och gör 4-2 alltså. Vi håller på att gå vidare till final i Svenska Cupen. Final! Svanet Army. Yes! Och det blir Malmö FF. Det blir Malmö FF i finalen. Det var ju den finalen 2020 va? Eller nu minns jag inte när det var. Ja, men det var 2020, visst var det det. Vi kommer nog simulera, alltså fortsatt ganska många matcher här i april och sen kommer vi spela finalen där och kanske någon mer match som vi hoppar in i eller spelar en halvlek i. Soysalo har gjort det väldigt bra sedan han kom hit. Gör mycket mål, imponerad av hans spelstil. Lite knackigare går det nu i Allsvenskan. Vi kryssar här mot Sirius. Dock ska sägas att Soysalo är helt galen. Alltså han gör mål igen. Kouakou, släkten är värst. Men så länge
länge vi inte förlorar matcher så är vi ju ganska nöjda. Jag menar, kolla här, 3-3-0 har vi just nu, vilket är väldigt fint. Vi spelar första halvlek borta mot Elfsborg. Den arenan är jätteverklig. Fasen, råkar trycka in här i presskonferensen. Kolla på den här arenan, alltså den är ju Borås arena alltså. Den har ju typ alltid funnits på FIFA också, just den här. Men det är väldigt, väldigt likt, jag har varit på Borås arena själv. Synd bara att man inte kan liksom ändra alla detaljer på arenorna. Typ konstgräs och sånt här, det kan man om man startar karriären själv. Men det kan man inte för andra lag så att säga, när jag ändrar arenorna på egen hand. Dennis Larsson. Hallå domaren! Gå in så där hårt på Larsson. Bångsbo, ja det var ju inte riktigt meningen att de här gubbarna skulle behandla bollen. Larsson! Oj. Vad händer? Shit. Dennis Larsson, jag vill ha Kanel på djupet, där är han bäst. In i mitten, för Kanel! Såja, där har vi den. Vi har den Svanesormen, vi har 1-0. 1-0 på Borås Arena och vi springer bort till borta publiken. Ett viktigt mål för oss. Vi har ju inte vunnit på ett tag nu. Samtidigt som vi inte har förlorat en enda match. Det är bra också. Larsson med passningen för Kanel. Kanel, ska han bli tvåmålsskytt? Ska han bli tvåmålsskytt? Ja, nej, jag sa i den här matchen att vi skulle spela en halvlek. Vilket vi kommer göra. Så att vi byter in Soysalo, vilket var dumt att jag inte startade med honom. Och så kommer vi att simulera matchen på det här viset. Så att han är inbytt. Yes! Vi vinner 2-1. Vi vinner 2-1. Salmonsson gör mål och Ockels. Ja men kolla på tabellen. Vi är obesegrade och har bara sett in 4 mål. Jag bara påminner er om att vi har Alex Persson som sitter här, 15-åring, som håller på att utvecklas och är nu 67 rated alltså. Frågan är, vi får se lite hur laget ser ut, men kanske att vi säljer honom direkt när han kan plockas upp i laget under sommaren här. En sån här supertalang som inte ens får möjligheten att slå igenom, utan en spelare som köps på potential. Eller så säljer vi Kanel eller någon som har gjort det bra och så får han komma in i laget. Vi får se. Kanel har gjort 2 mål mot Kalmar här och vi hoppar till resultatet. Det blir 3-0. Kanel får göra mål. Det är viktigt att vi får igång honom också. Snart dags för final här i kuppen, men några svåra matcher kvar faktiskt innan dess. Norrköping är ett lag. Oj, vi går väldigt, väldigt bra alltså. Vi kan gå förbi Malmö nu om vi vinner den här matchen. Vad jag ville säga också är att jag tror vi kommer sälja Kanel i fönstret här. Vi får se sen, men han har gjort det otroligt bra och har gjort många mål också. Vet ni vad? Jag har spelat in så länge här nu, så direkt i matchen när jag går in här så gör vi så här. Vi får se. Hoppas vi vinner. Det blir ett kryss och det får vi vara nöjda med tanke på den ställningen vi har i tabellen och Norrköping som kom tvåa i fjol. Isak Lindqvist som har ett bra rykte och har tagit fram många av våra fina talanger. Han ska direkt igen här komma igång och hitta någon. På 3 månader ska han hitta en mittback tänker jag faktiskt. Det här är en toppmatch jag egentligen hade velat spela, men vi ska spela Malmö-matchen nu och jag har spelat in för länge här så att jag kommer faktiskt simulera den här på samma sätt som mot Norrköping. Det får bli vad det blir för resultat. Kanel! Jäklar alltså! Wow! Vilken match! 88 alltså! Man skulle vilja se höjdpunkten nu. Hur såg det ut när fansen liksom jublar och sådär. Vi vinner mot Bayern och har skapat oss ett jätteläge inför hösten här. Vi måste kolla direkt här innan vi spelar finalen i kuppen. Vi leder Allsvenskan med 6 vinster, 4 kryss, 0 förluster. Skillnaden här också är att vi tar ju poäng i matcher liksom som vi kanske borde förlora också, vilket är positivt. Så att vi tar mycket kryss som Häcken gjorde på riktigt i Allsvenskan 2022. Och innan finalen så kollar vi också på lite statistik. 5 mål har det blivit för Kanel på 10 matcher i Allsvenskan. Soysalo har gjort det väldigt bra i kuppen framförallt, men också gjort det bra i Allsvenskan. Står på 5 mål totalt. Så att det är mycket fina stats vi ser från våra spelare här. Vad har vi Kanel förresten? För han har gjort en del också. Han har gjort 4 plus 3 i Allsvenskan. Det ger upphov till en försäljning. Det gör att många kommer vara intresserade. Larsson är värd typ 35 millar nu i svenska kronor, vilket är otroligt fina pengar. Kanel är värd ungefär 30 miljoner. Vi skulle kunna få det i alla fall. Lindqvist är också värd mycket pengar. Vår vänsterback som gjort det väldigt, väldigt bra. Soysalo, det är klart du ska spela den här matchen. Victor Eriksson har ju också gått upp väldigt bra. 68 rated nu, 22 år gammal. Bångs på 69 rated. Ja, det är snart dags för final i Svenska Cupen.
Blåvitt mot Malmö FF Himmelsblå som gör sig redo inför matchen på den här arenan som egentligen är Borås Arena. Men ja, men vi säger att den är på Borås Arena då. Det kan ju vara trevligt, intressant att se, även fast FIFA har valt att döpa den här till något annat. Men nu kör vi final i Svenska Cupen. Där har vi den, där har vi den åtråvärda pokalen. Det som är mest åtråvärt här, det är ju att man faktiskt kan nå ett Europaspel. Vi kommer få kvala till Europa Conference League om vi vinner den här matchen nu till hösten redan, vilket är sjukt. Så om vi gör det behöver vi ju kanske förändra lite truppen, göra ytterligare saker för att bredda den skan på spelet. Oj, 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 Nanasi. Oj, oj, Soysalo, gå på djupet. Soysalo, Soysalo. Kom igen, finnen som har gjort en supersäsong hittills. Soysalo skjuter. Vem är det i mål? Vem är det? Kanel. Soysalo går ytterligare en gång på djupet. Kan han hitta in med den bollen? Åh, vilken passning! Vilken passning, men deras målvakt har gjort en väldigt bra start, även Pontus Dahlberg. Aj, pausvila, 0-0. Vi har faktiskt haft lite problem med Nanasi, så Salmonsson får komma in med sin rutin och lösa det där. De sätter sån hög press och de vinner bollen från oss, men vi kan väl vinna tillbaka den. Oh, Salmonsson mot Nanasi. Nanasi söker alternativ, men oh, kolla, det var därför jag tog in Salmonsson. Riktig jäkla kung. Lindqvist. Hallå! Vad är det för tackling? Det där är ju typ ett rött kort alltså. Det är nästan ett rött. Det är rött kort på Emmanuel Lomotey. Ni vet ju vad som hände när vi fick rött kort. Då vann ju vi den här matchen. Men det där är rött kort och det ska vara rött kort. Nu får vi en riktigt bra chans att vinna den här matchen. Oh! Ja! Koneji gör mål. Det är 1-0 för IFK Göteborg i den här Svenska Cupen-finalen. Och det är ju ett otroligt svar på det där röda kortet som vi tar och bjuder på. Vem är det som slår passningen? Det är Dennis Larsson som gör det. Det är ju bara för oss att ösa på här för att försöka vinna den här matchen. För nu har vi verkligen det egna händer. Och där kommer också Koneji som gör 2-0. Han kommer ju att säljas för dyra pengar när det väl är dags. Chilenaren som bara öser i mål. Vilken smakstart på den andra halvleken. Rött kort och två mål. Wow. Novik byter vi in samtidigt som vi... vi gör nog inte så mycket mer än så faktiskt. Vänta. Vad händer alltså? Nej, det här kan bli en sjuk match. Men vad är det som sker? Jag kommenterar inte ens till det här för att jag blir förvånad över det som sker. Det är en frispark, en fast situation. Och sen så kommer vi helt fel på den. Dennis Larsson! Dennis Larsson! Kan han placera? Ja, visst kan han det! Han kan det! Ja, men vilken match! Nu bara flyger målen fram och tillbaka. Och nu gör vår 17-årige supertalangmål som kommer gå upp mot 70 rating. Och Göteborgs-supporterna, de är glada. Änglarna som de kallas. Som just nu går mot en titel. En titel som de inte tagit på länge. Eller ja, så länge sedan var det inte. För Sören Rex. In i mitten. Boja Turay skjuter. Oh, Bångsbo och Dahlberg. Oj, oj, oj. Nej, vad ska man säga? Svanetramme, de hade faktiskt sina chanser i den här matchen. Men det där röda kortet blev matchavgörande. Och det är sjukt att säga det, men jag trodde inte det här. Men vi vinner alltså Svenska Cupen den här säsongen, vilket är väldigt, väldigt imponerande tycker jag. Gruppspelet kör vi över våra motstånd förutom Sirius då, men då hade vi bytt ganska många spelare. Och här så får vi alltså, vi ger oss en chans att komma ut i Europa. Och det är så jäkla imponerande av oss att vi lyckas med det. Och med ett lag som känns som att de har mycket finess i sig, det är mycket flyt, det är mycket intressanta spelare. Och det känns kul, det känns realistiskt. Och så här dags hade man ju egentligen velat ha en Marcus Berg som lyfter pokalen. Men nu blir det Simon Thern, det får vara så. Han har faktiskt varit kapten här under våren. Det bara blev så och han har gjort det bra. Så att vi får se här när Thern lyfter den där pokalen. Vi kommer att få kvala utåt mot Europa i Conference League. Vi får se om vi når dit. Det hade varit ekonomiskt mycket fint för oss. Men det är ju inte super liksom prioriterat att gå dit. Men nu ska vi såklart göra allt vi kan för att nå dit också. Men det där är riktigt, riktigt bra gjort. Så medan de här bilderna får rulla så tackar jag så hemskt mycket för att du har kollat på den här videon. Nu får ni som har kollat ända hit hashtagga... vi tar Kanel som har varit jättefin den här säsongen. Så får ni ha det riktigt bra. Skriv lite kommentarer så blir jag superglad också. Ni får det bra. Vi ses. Hejdå. Boom.